Ja, det var, blev lite avbrott för jag var tvungen att rensa lite. Jag har lite mascara här under. Vilket som helst så var de här besöken för mig inför en brytpunkt som blev en brytpunkt igår. Och då har ni videon där vad Tim gjorde. Och idag är det helt andra energi. Det känns inte här inne. Här är inte, absolut inte kännbart. För att det är så mycket ljus här i vår lägenhet. Det är den högsta ljuspunkten på hela jorden. Så mycket sanning som vibrerar här. Så att det är väldigt många onda krafter som vill stoppa det. Som rör sig runt här utanför. Och som dessutom vill ta del av allt det här ljuset utan att behöva göra ett jävligt annat jobb själva. Och väldigt mycket störda som vi avslöjar energier. Men allting förändrades för vi är klara med våran egen läkning. Och resten blir stöd för allt som vi har utsatts för den här sommaren. Så det var jättebra besök för personligen att veta hur man ska tänka just nu. Men jag har alltid en slug baktanke med allting. Det är inte alltid jag kommer på den på en gång, men idag var det en slug baktanke. Och den är att vara helt förberedd på att gå igång hjärnet så fort vi får veta lite mer. Vad gäller anmälan? Vad gäller rättigheter för oss själva? Vad gäller att resa oss upp på världsscenen, uttala oss. När det gäller riktat mot USA, mot kanske Frankrike, England, Irland, de stora engelsktalande länderna i världen. Att på alla sätt och vis dra ut det här med rituella övergrepp upp i ljuset över hela världen. Att hålla musikens fana högt, att det ska vara en clear vibration om man sjunger och har musik och teater och film. Och rättigheter för barnen när det gäller FNs barnkonvention och lag. Och då ska det finnas ett stort stödnätverk i form av polis, social, alla instanser som vi nu då har koll på här i Örebro och i Sverige. Så det största med de här besöken idag var egentligen, för man kanske inte alltid får ut jättemycket nu, men stödet är rättsligt i antingen någon rättslig process, men troligtvis blir det inte det, utan inför att bli offentliga i hela världen och få stöd av hjälp av människor som jobbar med frågor när det gäller familjerätt, rättsfrågor, socialt utsatta, polisiär verksamhet, rättssystem, lagar och regler och skydd för oss. Det var meningen egentligen. Efterforska så mycket som möjligt inför framtiden. Där är jag nu.